Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. På P3 då brukar jag alltid sitta en gotisk tjej med svart lugg. Ja. Och så kommer man dit och man åker dit med taxi och allting. Ja. Ja. Och så är det så här, okej, välkommen hit, så här, David Helenius från Let's Dance. Ja, okej, men varför är det så kul med dans då? Ja, men det är väl ganska, tack för att du kom hit, jag kommer låta Raka Samadora Raka Siki. Så därför är det ganska skönt att vara med här. Mm. Jag vill bara slänga lite skit på P3. Klart! We've been up, we've been down, knowing all guys, children got a crown. Fan vad jag är äcklig. Alltså så äcklig människa. Komma hit med smutsiga kläder. Ja. Vad tror jag? Va? Det är TV. Jag ska vara till The Voice så jag kan inte få en så gammal tröja. Det är bara radio, det är ingen som tittar. Oh. Nej men gud, jag ser typ en hårig rumpspringa sticka fram. Nu drunknar du igen bakom mikrofonen. Men vad fan, vad gör det då? Ja men det är TV. Jaha, men jag trodde det där var kameran. Jag ska byta dig. Jag ska du det. Okej, okay, det var bra. Funkar inte så bra. Nu står Jakob i bara mässingen. Vänta, nu åker han. Sätt den på tröjan istället. Be brave. Och sen så kastar du omkring det, men även kackelacker har du. Life is like a road trip. Var det likt? Nej. Men Sanna i alla fall, hon ska vara med. Och hon menar ju att det var faktiskt med mat som hennes missbruk började. Om du var tvungen, ja. Vem skulle du då ligga med? Mamma eller pappa? Han skrattar i alla fall. Däremot så går han ganska hårt på henne och säger att hon är en trist att du inte levererar, Jakob. Jag är besviken. Nej, men jag är också besviken. Du kunde väl hitta på något. Du är ju för 17 komiker. Du kan väl bara hitta på något. Jo, men du skulle ju alla tro att det var sant. Ja, men det gör väl inget. Nej, det folk tror ju ändå att jag hade sex på en elefantrygg i Indien med 4 greker. Man borde bara vilja ligga och själv dö när man kommer från en stad som Malmö. Ha! Attack! Den söker sig verkligen till värmen liksom. Du menar den här aprikos uttvättade noppriga där det står hårdporr i glitter. Jag vet att du just skilt dig och tråkigt är väl det, men upp nu med hakan, här har du en DVD. Det är aldrig meningen när jag gör någonting att folk ska bli missnöjda. Sen kan det bli så ibland och då får det vara så. Den går väl mer och mer mot TV på nätet. TV har vi. Nu har vi ett spel där som är rätt kul. Ja, nu får jag banka här. Okay. Jag tror du blir sur. Nej, nej. Så. Oj, nu river Jakob hela dekoren här. Smidigt. Jag har haft en flickvän nu snart i 2 månader med grejer. Jag kan inte stoppa in hela. Hon säger ajo. Du ser något omtöcknad ut. Och nu kommer det någon form av glädjerus här också. Ja. Det här är Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.